Andra världskriget bröt ut 1939 hade Sverige en stor brist på vapen och ammunition. Det här skulle bli en betydande utmaning att ta tag i, och för att kunna upprätthålla en stark neutralitet behövde en väl fungerande inhemsk vapenindustri. Försvarsbeslutet 1936 markerade en avgörande vändpunkt i Sveriges militära strategi. Beslutet innebar en kraftig upprustning av landets försvarsförmåga, och med det följde en omfattande satsning på vår krigsindustri. På löpande band byggdes bergrum och andra anläggningar runt om i Sverige. Skogar och markområden togs i anspråk för att skapa utrymme för krigsindustrin. Sverige förberedde sig på det värsta med målet att stärka sin förmåga att försvara sig i en allt mer osäker omvärld. Ammunitions- och krutfabrikerna i Sverige tog tid att bygga. Dessutom måste ekvationen av att ha tillgång till bra berg, järnvägar och infrastruktur gå ihop. Detta tar självklart tid, och vissa av de här fabrikerna blir först klara efter kriget. Parallellt med de här stora investeringarna pågick måste man även komma på snabba lösningar. Därför börjar man nu söka efter lämpliga berg som inte låg nära järnvägar men ändå var skapligt nära ett mindre samhälle. Det här är den fjärde delen i serien Den dolda industrin. Tollarpsberget. En bit utanför Jönköping ligger Tollarpsberget. Här finns utmärkta förutsättningar för att anlägga en ammunitionsfabrik i bergrum, eftersom den befintliga långa och lodräta bergssidan var perfekt för att kunna bygga flera inslag. Vilket var en förutsättning för att minimera risken för att hela berget skulle slås ut vid en eventuell olycka. Med kort varsel togs marken i anspråk, och genom statens ammunitionsnämnd köpte man i februari 1942 upp marken samt Tollarps gård, och byggandet av ammunitionsfabriken i berget påbörjades. I Småland fanns flera större anläggningar för ammunitionstillverkning, som i Tenhult och Växjö till exempel. Dessutom fanns tillverkning bland annat vid A6 och Stillefors i Jönköping. Det gjorde att Tollarpsberget låg strategiskt bra till för att kunna rekrytera kvalificerad personal. Marken exproprierades under 1942 och sprängningarna påbörjades i maj samma år. Arbetet pågick under press med högt tempo och med olyckor som följd. Produktionen i Tollarpsbergets ammunitionsfabrik började hösten 1943. Storleken på berganläggningen var cirka 2000 kvadratmeter. Berganläggningen är imponerande och utsidan inger respekt. Processerna i produktionen var noggrant avskilda från varandra, precis som i Tyfors. Hela 8 stycken inslag till bergrummen byggdes för att rikta eventuella explosioner utåt och undvika att förstöra att hela anläggningen skulle slås ut vid en olycka. Utanför anläggningen ser man betongvägar där ett däckavillspår fanns för rälstransporter inom området. Produktionen i berget gick på högvarv då efterfrågan på Bofors 40 mm luftvärnsammunition var extremt hög. Här tillverkar man även andra grövre kalibrar, men 40 mm ammunitionen var självklart prioriterad. Jönköpings tändsticksfabrik befann sig under 30-talet i ekonomiska svårigheter. Trots sin tidigare framgång som en av Sveriges mest kända tändsticksfabriker ledde förändringar på marknaden och hård konkurrens till en allt mer ansträngd ekonomi.
För att hantera de finansiella problemen och för att utnyttja personalens kompetens omplacerade man delar av arbetsstyrkan. Personal från tändsticksfabriken fick med buss förflytta sig till Tollarpsberget som blev deras nya arbetsplats. Som i många andra ammunitions- och krutfabriker var personalen överrepresenterad av kvinnor. Den primära anledningen till den ojämna könsfördelningen var att kvinnor hade avsevärt bättre finmotorik och noggrannhet, vilket var en fördel vid hantering av explosiva produkter. Idag finns endast ett hus kvar på utsidan vid infarten till området. Det här var det så kallade skakhuset och här testade man helt enkelt att ammunitionen skulle klara sig med vidare transport med järnväg. Arbetsmiljön var extremt farlig med ständigt närvarande explosionsrisker. Trötthet och huvudvärk var vanliga problem och bristen på regelbundna läkarkontroller förvärrade de betydande hälsoriskerna. Inga bekvämligheter som matsal fanns i berget, endast toaletter var tillgängliga för personalen. Tollarpsbergets ammunitionsfabrik fasades snabbt ut på 50-talet och efter det fick anläggningen en ny funktion. Bergrummen används dessutom fortfarande idag och vilka funktioner de har haft efter ammunitionstillverkningen får du reda på i avsnitt 5 av den sista delen av serien Den dolda industrin. Som alltid, tack för att du tittade.